Tiendagen är vårt krav! Tiendagen är vårt krav! Per Sivle var vår första arbeiderdiktar. Streik var vår första arbeiderroman. Och allt mens världen sig viser så grym som alltid den var, jag drages emot ditt hjärte, du fillede bror, proletar. Han stod alltid på det svakes i sida och kämpa för en mer rättfärdig värld. Också barn och dyr låg hans hjärte när. Det synte han genom sågen han skrev från heimetraktene. Då de let upp dörren låg han halv död på golvet innanför. Och så var Per Sivle lyriker, nationalskald. Vi hejsar vårt flagg, för vi är ett folk. Han var troligen den diktaren som hade mest att säga för normens nationalkänsla i tida framåt unionsupplösningen. Han kämpade för demokrati, för självständighet och rättfärd. Men om han kämpade för andra, tappade han sin egen kamp. Mor, mor, göm mig jord. Men det är det stora och det är det glupa. Att märke det ständ om mannen han stupa.